Bestäm grafiskt hur lång tid det tar för antalet att öka till 800 sniglar enligt modellen som jag har i A. här. Så Det som jag är intresserad av det är en ekvation som ser ut så här. 80 gånger 1,30 upphöjt till X är lika med 800. Och hur löser jag det här då? Jo, jag går till grafläget 5. och Här så sätter jag in vänstersidan som en funktion. Jag skriver 80 multiplicerat med 1,3. Och så sen upphöjt till x sådär. Och så sen så skriver jag 800 som en ny funktion. Så jag skriver vänsterledet som en funktion. högerledet som en funktion. Och nu så vill jag att min räknare ritar upp det här. Och det som kommer att hända det är att den ritar på något sätt så här. Den ritar den här 80 gånger 1,30 upphöjt till x. Den ritar den sådär på något sätt. Och den här 800 den kommer den att rita som en horisontell linje. Och när vänstersidan och högersidan är lika mycket så kommer jag att få en skärning här. Och det är det x-värdet som jag är intresserad av. Så när jag ritar upp den här så vill jag ju att jag har med området från 0 till 800. Så det jag gör är att jag trycker på Shift V Window. Och så sen så kan vi ta 0 till 1000 här. Sådär. Och så sen så struntar jag i vad det står som minsta y-värde och största y-värde. Det justerar jag i efterhand. Så jag trycker execute där. X är där. Och så sen så trycker jag på f6 för draw. Och nu kommer jag inte att se någonting alls. Det jag väljer då det är shift och så väljer jag zoom. Och så väljer jag auto så skalas y-axeln om sådär. Och nu syns det fortfarande det jätteknasigt. Men jag troligtvis har med den här skärningen här. Så jag trycker på Shift och jag trycker på G-solv. Och så väljer jag intersekt här. Och så sen så trycker jag och ser att det blir 8,77. Sådär, då är värdet 800. Så när X här är 8,77. 776 så vi kan skriva 8,8 veckor. Så där då är antalet 800 så svar. Det tar cirka 9 veckor för sniglarna. att öka till 800 stycken. Sådär. Och efter, äh, anledningen till att jag tog 9 här det är 8,8. Det är väldigt nära 9. Och vi har sju dagar på en vecka. så att Jag vill inte översätta på något sätt vilken veckodag vi hamnar. Jag vet inte var vi startar. Så ungefär 9 veckor. Det är ett rimligt svar att skriva.